Jag har bott här hela livet. Det är bra natur runt omkring här. Och så bra bussförbindelse till centrum. Man vill åka till centrum. Det är nära att gå till centrum också för den delen. För de vill. Sedan är det väldigt fint för Felicia här. För det är en bra stor lekplats nere här på framsidan av huset.